Ja, och du vet vad vi gör. Bra rulla. Avsluta. In matchen. Bra där. Jobba andra upp där. Knappt. Bra Rudnik, upp med armen. Ta underhooks eller framför. Det ser skitbra ut. Slappna av. Bra, upp med huvudet. Upp med nacken. Kom igen Sean, kom igen! Kom igen Sean! Kom igen! Skaka loss honom. Passera, tryck bort honom. Sträck ut nacken. Inte upp. Ja, räka bort. Kom igen Sean! Du kan andas. Där ja! Där ja. Lite tidvinst, som flipp.